ordningsvakter och poliser som är ute i rörelse. Kunna känna mig trygg av er beroende på hur ni beter er. Du kan även kunna känna mig otrygg beroende på hur ni beter er. Jag skulle säga att mina vänner ger mig trygghet. Hejsan, mitt namn är Claes Berg. Jag jobbar som brandman här i Torslanda. Jag har varit ute i ett år nu. Det som inspirerar mig med brandmansyrket är den härliga känslan att hjälpa folk som har det svårt just för stunden. På fritiden är jag familjefar, jag har barn och en fru. Det tar mycket tid. Jag jobbar lite extra som mekaniker, sen tränar man förstås en hel del. Genom det här yrket så känner jag att man får en god uppskattning via media och sociala medier. Vilket gör att jag känner sig väldigt inspirerad till detta yrket. Och vara en del av den svenska välfärden och verkligen kunna göra skillnad i samhället. Ja, men tjena. Mitt namn är Alexander Breeze. Lite konstigt efternamn, men jag kommer från Nya Zeeland ursprungligen. 44 år gammal, Angeredboende. Jag har bott i stort sett hela mitt vuxna liv i Göteborgs förorter, Bergsjön, Angered. Trivs bra där ute. Vem är jag? Jag är en person som jobbar heltid med droginformation på skolor runt om i landet för Ice and Drugs-kampanjen. Och sen jobbar jag vid sidan om det då som ordningsvakt i centrala Göteborg och har gjort det sedan 1994. Så jag har väl hållit föreläsningar och jobbat som vakt ungefär lika länge då. Det började ju ganska tidigt egentligen med att jag jobbade mycket på ungdomsdisco. Det fanns en disco här i Göteborg för många, många år sedan då som hette Top One. Och så började jag jobba där lite grann som ungdomsvärd och stå lite i dörren. Och så började jag tycka att det var ett roligt jobb att hålla på med. Och då valde jag att gå vidare sen då och började jobba som väktare. Och det började med då 94 i Nordstan. Så började jag min väktarkarriär då. Ja, vad jag gör på min fritid, det är faktiskt lite varierat. Delvis är jag en ganska hängiven gamer då. Jag spelar väldigt mycket World of Tanks. Hänger på Dreamhack med min son och så vidare. Sen spelar jag mycket softägan. Jag ska faktiskt iväg i helgen på Storkrig i Småland. Tycker det är lite kul att hålla på med. Och sen jobbar jag ju då heltid. Vid sidan om att jobba som ordningsvakt så jobbar jag ju heltid som narkotikinformatör då. För Ice and Drugs-kampanjen. Och ja, det är väl egentligen vad jag gör. Mestadels som inte försöker hjälpa till så gott man kan. Jo, men jag anser absolut att jag bidrar till trygghet. Delvis då med drogföreläsningar från Ice and Drugs. Att man får ungdomar att undvika hålla på med droger. Och det andra är som ordningsvakt då, så trycker man ju samhället. När man är ute och vandrar, man förhindrar att brott sker. Man hjälper människor som har blivit utsatt. Sen är det mycket servicejobb. Hjälpa människor att hitta till rätt spårvagnar, veta vilket hotell de ska till och sådana grejer, så absolut bidrar man ju till en trygghet. Ja, det där är lite halvintressant faktiskt, för man kan ju alltid se att många människor gnäller över problem i samhället, men gör ingenting åt det. Jag är inte en sån person, jag gillar inte att gnälla och inte göra någonting. Det är också varför jag då jobbar som vakt och droginformatör. I början när jag jobbade som vakt, då var det inte jätteuppskattat. Det var ju mycket misslyckad polis och hela den här. Sen var det ju så att det då var en lastbil som faktiskt körde rätt in i butikerna där uppe i Stockholm för något år sedan. Och efter det så märker man att det har blivit en jätteförändring. Att människor verkligen uppskattar att vi är ute och patrullerar på stan, det är på hållplatser, de ser oss. Och ja,
det är väl lite tragiskt att det ska krävas en sån grej för att människor ska uppskatta att vi existerar. Men det är väl så med en brandman också, att man kanske inte uppskattar han förrän det börjar brinna. Eller en ambulans, man uppskattar inte dem förrän man har blivit skadad. Eller polisen, man uppskattar inte dem förrän man har råkat ut för en trafikolycka och de hjälper. Så att, nej, jag tycker uppskattningen för oss vakter, poliser, ambulansförare, brandmän och sånt har ökat jättemycket den sista tiden.